Tjenare! Idag är vi ute i skogen igen. Jag och Murikan. Vad ska vi hitta på för spännande idag, tror jag? Vi kör en flamberad fläskfilé med pepparsås. Låter det intressant, så häng med! Där, då är vi framme vid mitt lilla matställe här. Får vi börja med att göra upp en eld, tror jag. Vi splittar några sådana här lite mer. Vi får ner dem i lite mindre bitar. Idag tänkte jag vi fuskar lite. Vi kör lite genvägar. Idag har vi ändå en typ av en glampingrätt liksom. Den här rätten är ingenting man lagar liksom om man är ute på en långvandring, för det är mycket grejer att släpa på. Jag tänkte idag glampar vi. Jag har den här när jag tänder min pizzaugn hemma. Det brukar gå väldigt bra. Vilken doft! Ja. Och så behöver vi ju våran Murika också. Jag har på benen på den. Jag tar lite olja. Och lite papper. Då får man bort den rosten. Det är varmt. Då ska vi börja med en bit morot. Åh, nu kommer solen. Vad skönt. Det har nog regnat den senaste veckan.
dygnet runt. Astråkigt. Jag hade ju en stekspade en gång, men den glömde jag ju hemma. Så jag fick åka förbi affären och köpa en ny faktiskt. Typiskt mig, va? Nu har vi invigt den. Oj då, här är det fart i den här lilla stekhällen alltså. Nu ska vi ha... lite potatis också. Lägger den där. Ja, vi bara kastar oss in i matlagningen. Ha? Fantastiskt. Jag har på lite mer olja. Det är bra grejer. Jag i förra filmen att jag berättade att jag har med mig såna här små wipes. Då kan man faktiskt ta och torka av det värsta här där köttet har legat där. Och så tar man kniven med. Och sen slaktar man löken. Det blir nog bra. Så. Ligger den där. Nu måste vi vända lite här. Och upp dem lite på kanten där. Så. De går för varmt annars. Och så hade jag lite mjöl här i en påse. Och vi ska ha. Vi lägger i köttet där i bara så. Oj, det var hål i den. Ser man ut som en mjölnare igen. På lite extra där. Nu drar vi upp dem på kanten lite här. Och de går färdigt lite i stillhet där bara. Så. Här ska vi ha. Peppar. Peppar och salt, men det verkar ha försvunnit saltet. Ja, som sagt va. Det blir ju inte alltid som man har tänkt sig ute i skogen.
Nej. Ja, vi får låtsas att vi har lite salt här då. Lite rosépeppar har vi här. Och lite grönpeppar som jag har mottlat hemma. Bara lagt i en påse. Smidigt att ta med sig så. Jag vill få lite mer peppar och salt här. Det är så typiskt, man tror man har planerat allting i minsta detalj. Men det är alltid någonting man glömmer. Jag tror faktiskt att jag ska lägga på mer ved heller, det verkar vara rätt lagom. Värmer upp konjaken lite där jämte. Jag kan gå pytt lite till. Lägger upp dem där. För de går i såsen sen. Då blir en liten smula med olja där. Så vi kan steka löken i. Den skickar vi där. Vi har brynt löken lite där. Ska vi ha på konjaken. Men först kör vi lite utav den här pepparmixen jag hade där. Grönpeppar och rosépeppar. Och sen är det ett flygplan som håller på att störta här ovanför. Han är nog bara från segelflygklubben. Vänder de här rackabajsarna en gång. Vi får en
redig skvätt där. Jajamän. Den brann ur. Det var så varmt så den ångade bort. Så. Nu ska vi ha lite grädde på detta då. En skvätt sådär. Och så tar vi även lite crème fraîche. Ett par matskedar bara, det räcker. Så vevar vi in det här. Ja, det här är så gött. Ni bara anar alltså. Och sen tar vi lite kalvfond. En matsked kanske. Och en liten skvätt med soja. Och då tar vi inte japansk soja, vi tar kinesisk soja. För då får vi det här lite brunare. Och i och med att vi stekte köttet i lite mjöl så får vi även upp krämigheten i såsen lite extra här. Vi ska inte behöva reda den här såsen. Bara låta den koka in här. Sen är vi klara. Skulle vi haft lite salt då givetvis. Men jag tror faktiskt att det här blir succé ändå. Det är ju lite salt i sojan och så, men det saknas lite grann. Tänk ni på det när ni lämnar hemmet och ska ut och göra det här i skogen, va? Glöm inte saltet. Har jag glömt något nu då? Nej. Nu ska vi ju plejta den här skönheten med då. Sådär. Får jag ta bort stekhällen där, för det blir för varmt där. Hamnar man ju mitt i skottlinjen för vad heter det? Röken som vanligt då. Sprider ut dem lite kanske de slocknar. Ni ser, det gick inte åt så mycket eld. Jag la på tre vedträ eller någonting. Oj oj oj, nu ska vi smaka på det här gudomliga. Oj oj oj, vad fint. En potatisbit där med. Nej, morot blev det där. Oj, vad gott. Oj, oj, oj. När man lagar sån här riktig mat från grunden så här, då är det väldigt svårt att misslyckas. Det är inte så svårt som alla tror. Underbart. Nu ska jag njuta färdigt här och äta upp detta. Och så tar jag en promenad, tror jag. Tackar vi för den här gången. Så syns vi snart igen i ett annat avsnitt. Och glöm inte att prenumerera.
och klicka på tummen upp, för det hjälper faktiskt filmerna att komma ut lite. Så tack på förhand och ses vi nästa gång. Hej så länge!